Sudan i Nepal, ute på Medelhavet. Och så har jag jobbat mot Syrien fast jag var boende i Turkiet då. Och så har jag varit i Afghanistan senast. Arbetet som barnmorska är ju otroligt varierande även hemma. Men när man jobbar för Läkare utan gränser så är det väl generellt att vi oftare har en arbetsledande position, inte alltid chef, men arbetsledare. Och det kan se otroligt olika ut från olika uppdrag. I de här mer akuta insatserna så kan det handla om att försöka skapa en förlossningsklinik i ett flyktingläger, i ett tält. Det vill säga anställa kvinnor som ska jobba där, träna upp dem och sen sätta igång. Eller så kan det vara att man jobbar i de här projekten som pågår hela tiden. Som sjukhuset i Afghanistan där jag var. Där man har en arbetsledare i en förlossningsklinik som fungerar. Men där behövs en arbetsledare som kanske strukturerar upp lite eller ser till att man utbildar barnmorskor till exempel. Som egenskap som jag tycker är bra att ha om man vill jobba för MSF, det är tålamod och flexibilitet. För saker ändras hela tiden. Det är svårt att vara en person som vill ha kontroll, för det har man inte. Jag bara tänker på när vi åkte till Nepal efter jordbävningen och hur vårt arbete förändrades där från att liksom hjälpa personer akut som var utsatta för jordbävningen till att jag till slut satt och räknade hur många kilo ris vi fick in i helikopter för vi skulle distribuera ris ut i byarna. Så att det är väl det som gör det så spännande också. Om man kan vara liksom så pass öppen i sitt sinne så får man ju lära sig otroligt mycket. Det är svårt att se att kvinnor eller nyfödda dör av skäl som vi i våran rika del av världen hade lätt ordnat upp. Bristen på vissa läkemedel eller på kunskap eller på sjukhus är ju förstås det som är det svåraste att se. Men också det bästa skälet att vara där därför att vi gör det vi kan med det vi har. Man får ju se så mycket som vi aldrig får se hemma. Därför att nu till exempel i Afghanistan, många kvinnor kommer till sjukhuset med komplikationer som vi i Sverige normalt har löst under graviditeten. Till exempel med svåra kramper, eklampsi eller stora blödningar och sånt. Så att på det sättet lär man sig ju tekniskt lär man sig ju av sina kollegor där. De är ju jätteduktiga barnmorskorna på sjukhuset i Karlstad. Vi gör sån oerhört stor nytta överallt där jag har varit. Och jag antar alla andra projekt också, men det känns alltid väldigt bra att vara på plats.